Tjena, Peter Wettergren, assisterande förbundskapten här. Just nu befinner jag mig på Skytteholm där jag ska vara med och bedriva en träning för gatans lag. Fantastiskt trevlig dag, underbart väder och fantastiskt härliga människor här som jag ska jobba med. Så det ser jag fram emot. Gatans lag är en ideell förening för män och kvinnor som målgruppen är ju människor som kommer från kriminalitet, missbruk eller bara allmänt utanförskap. Men alla är ju välkomna hit. I början betyder det här otroligt mycket för mig för att jag kom hit när jag hade 3 månaders drogfrihet. Jag hade hållit på med ett missbruk innan och jag blev clean och jag träffade en kille i ett 12-stegsprogram som gick här och som sa häng med. Och då kom jag med och i början var jag med på varje träning. Det här var liksom, det vart ett andra hem för mig. Ställ dig sista, där borta, där borta! Vilken då? Så kommer nästa och passa. Pass, yes! Så, ställ dig sista. Där ja, perfekt! Jag har varit hemlös med det, va? Sen 2009. Så för 3 år sedan fick jag veta att det finns fotbollslag som jag ställer upp. Ja. Ungdomar eller folk som är utanför gör samhället också. Så jag tänker bara okej, då kan jag prova, testa liksom. Kanske kan man väl hitta sin gamla meriter. Liksom. Att vara på gatan och bara slösa tiden liksom. Men gemensamheten är bra här, det glädjer. Att få vara ute på fotbollsplan igen nu i dessa tuffa coronatider gör mig väldigt glad och vi försöker hålla ett avstånd till varandra naturligtvis, men de här människorna ger mig jättemycket energi och jag försöker sprida mycket energi också och den här korta tiden jag var här nu, den här timmen här var helt fantastisk och nu ser jag fram emot nästa gång jag får komma hit och bedriva en ny träning.